När du sitter i en bil idag så är det ju nästan omöjligt att avgöra om den går på diesel eller bensin. Det är nästan som att få ut och titta på tanklocket vad det står för någonting. Men så har det inte alltid varit och det säger Christer Glenning i det här inslaget från 95. Han beskriver dieslar så här. Det är skramliga motorer med svart sotrök och det är slabbiga mackar. Allt det här det försvann det året, 95. Därför att Volvo kom med en dieselmodell som faktiskt var snabbare än bensinarna. Men man gjorde det inte med sin egen motor. Nej, man lånade en dieselmaskin från Tyskland. Det här det är den typiska bilden av diesel. Skramliga motorer, avgasrök och slabbiga tankställen där man till och med behöver handskar för att tanka. Och dessutom sotutsläpp. Ja, på en sån här långtrollarmack med diesel och stora lastbilar kan man ju undra vad en Volvo 850 gör. Men förklaringen är väldigt enkel. Volvo 850 finns nämligen numera som diesel. Och det är en stor nyhet. Men låt oss med en gång säga att det inte är någon vanlig diesel. Nej, det här handlar om en högprestanda diesel med mycket avancerad konstruktion. Nästan lite överkrånglig. Och så har den avgasturbo och hela 140 hästar. Men det är inte Volvos egen konstruktion utan den kommer från Volkswagen Audi. Vi ser märkena här. Det är en mycket förnämlig motor med 5 cylindrar, direktinsprutning och avgasturbo. Och turbon den har man lagt här på baksidan av motorn. Turbon är naturligtvis en av hemligheterna bakom den höga effekten. Men det är inte bara effekten som imponerar utan också vridmomentet. Hela 290 Nm och det är högt det. Det betyder en smidig motor i stadstrafik utan att man behöver växla ihjäl sig för att motorn ska orka. Det är alltså ren körbekvämlighet det handlar om. Men TDI:n är sannligen inte bortkommen heller på landsvägen. Den har en toppfart av över 200 och med den prestandan så är det inte många bensinbilar som hänger med en gång. Ja, den är väl i första hand tänkt som en bekväm långfärdsbil med en extremt god bränsleekonomi. Dieselförbrukningen ligger inte på mer än 0,6 per mil och det är mycket lågt för en så pass stor och prestandaglad bil. Volvo har förstås också lyxat upp modellen och priset har därmed hamnat högt. 285 000 får man betala för standardmodellen och vill man ha lite extra så är det inga problem att få upp en TDI till omkring 350 000. Och det är mycket pengar för att köpa en så att säga ekonomisk bil. Inuti känner vi igen 850, det är inga särskilda grejer bara för att det är en diesel. Någon glödning vid start förekommer inte numera, den startar lika snabbt som en vanlig bensinbil. Aluminiumfälgarna med öppna bulthål är en nyhet för i år. Kanske är det många som har förutfattade meningar om dieslar. De skramlar, de knackar och de låter mycket. Men så är det inte med 850 TDI. Den är tyst. Och den är lika lättkörd som en bensinbil på landsvägen. Men dieslar brukar förstås inte vara särskilt accelerationssnabba. Så därför gjorde vi ett prov. Vi mätte upp exakt 100 meter för ett sprinterlopp och tog tid. Och det är faktiskt en diesel som axar iväg så här. Och 100 meter går på 8,2 sekunder. Inte illa. Ja, därmed vill jag bara konstatera att Volvo har gjort ett mycket bra jobb med den här nya dieselmodellen TDI. Och ska vi summera den här minitesten så kan vi väl ge plus för en mycket, mycket bra prestanda. En låg bränsleförbrukning och körbekväm. Minus blir det för högt pris, krånglig konstruktion och andrahandsvärdet som är lite osäkert. Vad händer i framtiden? Ja, så ser det ut för Volvos nya TDI-diesel som har den femcylindriga motorn på tvären i bilen. Om vi ska gå över till originalet Audi A6 med samma motor så är den monterad på längden i bilen. Och man kan inte gärna låta bli att ta med Audi A6 när man talar om TDI. För det är ju samma motor och de här bilarna är väldigt lika. Effekten är 140 hästar, båda är framhjulsdrivna, ungefär lika stora, men Audi är faktiskt lite billigare, kostar 272 000 mot 285 för Volvo. Och tittar vi på accelerationen. Från stillastående sprinterloppet upp till 100 meter, ja, så är de faktiskt nästan lika snabba. 8,3 för Audi, 8,2 för Volvo. Och att motorn är smidig märks i det här slalomprovet när man stöttar på med gas i varje sväng. En motor som inte snabbt reagerar på gaspedal ger bilen en väldigt knyckig och osäker gång. Men titta vad mjukt och fint Audin går.
Ja, Audi A6 är en riktig landsvägslukare. Och köra i 90, ja ursäkta, men det känns nästan lite väl långsamt för den här bilen. Och bilen går så tyst och så bekvämt att det faktiskt är mycket, mycket lätt att felbedöma gällande hastighetsgränser. Och det är ju inte så bra förstås. I stan så har vi motorns smidighet och höga vridmoment att tacka för den fina körbarheten. Den drar fint även på mycket låga varv och det är inte så vanligt för dieselbilar. Men apropå modern dieselteknik så är det också numera riktigt rent och snyggt vid dieselpumparna så det går att tanka anständigt. Bränsleförbrukningen är bara 0,61 vid blandad körning och på landsvägen är bara 0,47. Det är ju riktigt fantastiskt för en så pass stor bil. En summering av TDI:n ger att plus blir det för låg bränsleförbrukning, fin körbarhet och en härlig prestanda. Minus blir det förstås för det höga priset och att den är nästan lite för tyst. Och sen är det ju Audi förstås fortfarande lite udda på marknaden. Ja, här har vi alltså två nya modeller av diesel. Men faktum är att diesel inte är speciellt populär i Sverige. Bara 3% av bilparken är dieseldrivna. Att jämföra med Europa där hela 20% går på diesel. Och det är riktigt, men det kanske inte är så konstigt om man tittar på de ekonomiska förutsättningarna. Ja, vad ska man ha i tankarna egentligen? Ska det vara diesel eller ska det vara den vanliga bensinen? Meningen av vad som är bäst är delade, både vad det gäller ekonomi och miljö. Idag är böket med kilometerskatten för diesel borta. Nu ligger skatten direkt på bränslepriset och diesel är ju nästan kronan billigare än 95 oktan i bensin i pumpen. Dessutom är dieselmotorerna något snålare. Smolket i bägaren för dieseldrift är fordonsskatten. Den är hela 5 gånger högre för dieseldrivna bilar. Här en jämförelse mellan vanliga 850 och den nya dieseldrivna 850. Anledningen till den högre skatten är naturligtvis miljöskäl. Dieseln är trots allt lite smutsigare än bensinen. Kväveoxidutsläppen är högre och myndigheten är dessutom oroade över det partikelutsläpp som dieslarna står för. Summa summarum, dieselbilen är billigare bränsle men dyrare i skatt än en bensindriven bil. Dieselbilarna är också dyrare i inköp, så frågan är, när är det lönsamt att köpa diesel? Ja, det är väl en vettig fråga att ställa sig om man funderar på att köpa en. Det är ju alltså så att de fasta kostnaderna här då i form av högre inköpspris och den höga fordonsskatten gör att man måste köra väldigt, väldigt många mil innan det verkligen lönar sig att köpa diesel. Och sen kanske det är så att man har ett bra sätt att få tag på diesel lite billigare. Det går ju faktiskt att förhandla till sig det. Men vi har räknat ut att ungefär dryga 3000 mil måste man köra innan det verkligen lönar sig att köra diesel. Är det så att man kör färre mil så gör man nog bäst att hålla sig till bensinen.